Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag ska vi spela lite golfparty. Så jag tycker att vi går in direkt. Så där ja. Så vi kan gå dit. Köra. In där. In hålet. Yes, jag gjorde det. Yay. Oui. Aha. Okej, vi kör nästa. Och kan jag hoppa över? Holy one! Och först! Yes! Alltså, yay! Det är bara en sak jag kan säga. Ja, det stämmer verkligen, Ronaldo. Men nu kör vi vidare. Okej, vi kom just in och nu kör vi. Vad hände? Så, oh, vänta, tänk om vi blir först. Måste bara komma före. Nu kör. Koko. Alltså, koko! Och tänk på mig. Kom in. Vänta, inte den koko. Vi kör vidare. In i procenten! In i procenten! Ni kanske kommer ihåg den från nu förut. In i procenten. In i presenten. Ja, jag tror att ni minns den. Om ni ens har sett på den videon. Och den här kommer jag också ihåg. Först! Men kom igen! Först! Först! In! Jag kom trea. Jag kan inte fatta att jag är så dålig. Varför? Här går jag. Och är på... här är den här då. Här går... In först! Men bara in! In! Oh shit! Vänta, kolla där nere! Ser ni där nere? Ser ni där nere vad jag ser? Det är ju Luna! Det var lite oväntat nästan. Shout out till Luna i alla fall. Han gör väldigt bra videos. Så vi hoppas att antingen i det här matchen så vinner jag eller Luna. Dock är inte det där. Det där är dock inte Luna, men tydligen så var det ju någon som hette Luna då. Så det var ju bara lite roligt. Ciao! Och upp! In! Men hur kan Luna alltid komma först? Hur kan hon eller han komma alltid först? Oh, gud, Luna är före mig. Jag glömde bort spelet. Fort. Kör. Jag bara fick lite feeling där. Måste jag typ göra så här? Skit lite. Okej, jag hade tur. Får se om jag kommer i kapp. Den där Luna. Och vem i hela friden är Sam? Ja, jag har inte kommit för Luna. Fast jag kan nog snart. Säg inte att Luna kom tre. Nej.
Du, badu, badu, badu. Badu, badu. Ja, nu slutar matchen. Jag kom före Luna! Yes! Vänta, så jag undrar en grej. Kan jag ändra namn? Jo, ska se vad vi ska skriva in. Vi står för Sverige! Snälla, se att funkar. Snälla, se att funkar. Vänta, vänta. Nu ska vi se. Hallå, varför går det? Haha, det är exakt det jag vill ha. Det är exakt det jag vill ha. Exakt det jag vill ha. Så vi fortsätter spela. Men vänta. Ja, det är skit lite tid kvar. Men fort, din. Alltså jag är sist. Förlåt Sverige. Förlåt. Det blev inte som jag ville. Fast jag fick en holy one. Men det blev inte som jag ville. För jag är fortfarande sist. Strunt i det. Och vem i hela... Och vem i hela friden är Bubba? Du borde heta... Batata. Nästa gång jag spelar golfparty. Då ska ni få rösta vad jag ska heta. In i hålet! In! Men in idag! Varför fick jag en arg emoji? Nej. Okej. Bra nog. Nej, jag bakar inte att det är skitdåligt. Vem är Bubba? Vem är det som har gjort så att den heter Bubba? Holy one och tvåa! Yeah. Förlåt, Sverige, men... Jag kände att jag var tvungen. Förlåt Sverige. Jag bara kände att jag var tvungen. Så jag bytte namn. Till K. Kan, hallå. Var är du? Klippa den. Kan du byta? Kan du byta klipp till en... Till en ledsen katt som gråter. Och perfekt. Ja. Väldigt bra klipp. Perfekt, ja. Pinsam tystnad. Det värsta jag vet. Jag kanske inte har berättat det här. Men. Min största rädsla. Det är. Den. Knappen som säger. Tumme. Ner. Men jag har ju verkligen sån tur att den inte är bak. Ah! Det där kom inte med. Jag ska bara göra en liten grej. Vänta, vad hände? Vad hände med min... Vänta, vad hände? Jag heter inte Einstein! Kolla på mig bara, jag är chefen. Jag är chefen, bäst i stan. Jag är sist. En! Ni förstår, jag måste gå på toa en liten stund. Så Dante kan ta över. Hallå, Dante här! Vänta. Chefen, vad är det för töntigt namn? Sådär, Dante. Det coolaste namnet man kan ha.
Ja, det stämmer verkligen. Tror jag. Kolla! Jag kan trea! Alltså det är nästan så bra så att jag måste nästan googla. Och på vad som är det bästa namnet. Det bästa namn. Så, nu är vi tillbaka. Mitt mål med den här rundan är att bli bättre med Frasse K. Och det enda jag behöver göra är att göra 3 holy ones. Som Frasse K inte har gjort. Och då så kommer jag vara bättre än Frasse K. Eller så kommer jag äta 3 gånger. Ja, det tror jag inte Frasse K har gjort. Det tror jag inte Frasse K har gjort. Nej. Eller så kommer jag äta i hela racet. Vilket är möjligt. Varför är det omöjligt? Det påminner mig lite om Frasse K när han skulle köra in i donut-hålet. Och varför är det omöjligt att komma upp? Varför? Först! Jag tänker komma först. Yes! Jag kom först första gången! Nu har jag kommit först. Varför kan jag inte komma fram och bli först? En gång till! Jag vill komma först! Jag kommer inte först. Och det kommer inte bli en hole in one. Jag var väldigt nära att komma hit. Och nu tar jag chansen att komma först. Nej, jag kom först. Nu måste jag komma först. Hej Dante. Jag kommer tillbaka. Och du hann inte bli bättre än mig. Nej. Jag gjorde det före dig. Nej. Va? Alltså, det här kan verkligen inte vara. Rättvist. Hallå. Jag är tillbaka. Strunta i Dante. Han var lite arg. Okej, så nu tycker jag att vi kör sista rundan. Och jag får tydligen heta Dante. Ja, det här spelet är verkligen så roligt. Det verkar som att ni som kollade på när jag spelade Golf Party tyckte verkligen om när jag spelade spelet. Så därför kommer jag göra en hel serie där jag spelar Golf Party. Och det kommer heta Frasse K spelar Golf Party. Inte så kreativt namn, men det var det jag kom på. Jag är 2, eller egentligen är jag 1. Det står lika mellan den som är 1 och jag. Jag kommer ihåg det här. Jag kan se på... Nej, jag kan... Varför kan jag inte se på... Varför kan jag inte se på... Jag kan tydligen inte se på hur det ser ut i poängen. Jag leder! Jag måste komma dit först! Nej. Gå dit! Men gå in! Yes! Jag leder fortfarande, för jag är så superbra. Och det är därför ni vill kolla när jag spelar det här spelet. Det är för att jag är skitbra.
Vad var det där för skruv? Men nu skedde det igen. Snälla, nu då. Men hur kan det där ske varenda gång? Nu då, snälla, snälla. Alltså jag är fast i en loop. Nej. Han har tagit över ledningen. Vi måste skynda oss. Ni som älskar Frasse K, ge en tumme upp. Och prenumerera på kanalen så att jag blir stöttad. Jag gjorde det. Det finns ingen chans att den där Baxter kommer före mig. Eller borde jag säga... Okej, jag är bara ett poäng ifrån. Jag är bara ett poäng ifrån Baxter, så jag måste komma före honom. Forte! Men forte! Uppe! Upp bara! Nej! Gå inte in dit! Men sluta! Nej! Nej! Kör! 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 Nej! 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 Det här får inte ske. Det får inte ske. Det måste finnas någon väg att... Det måste finnas någon... Oh! Sista sekunden. Okej, nu måste jag få det sista poänget. Sista poänget, det är mitt. Och inte Baxters. Jag såg honom. Jag såg Baxter. Jag måste komma in. Oh, jag kommer in före Baxter. Är Baxter inne? Ja, Baxter är inne. Ja, men... jag tror att jag faktiskt är före han nu. Jag tror faktiskt att jag är det. Jag gjorde det. Tack allihopa för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Jag är fortfarande inte bättre än Frasico. Dante!